Hej, Jonas Törning från Glesis här. Jag jobbar med inköp av servrar till vår cloud-infrastruktur. Och idag har vi fått in någonting lite extra spännande som vi ska racka upp. Var med och titta när vi kollar lite under locket vad det är för någonting. Det här är en 4U GPU-server från våra kompisar på Supermicro. Den har plats för upp till 10 stycken GPUer med passiv kylning. I det här fallet så sitter det Nvidia L40S GPUer. Som sagt, passivt kylda. Därför har de här guldglänsarna här. Och sen sitter det även 4 stycken 100 gigabit nätverkskort för att de ska kunna kommunicera med sina kompisar i klustret. Lite udda design här med aktivt kylda CPUer med, men det blir väldigt varmt i de här chassierna så att det behövs fläktar även för dem. Vi har även klassisk hårdvaruraid vid behov. För att få plats med de här korten så sitter det en PCI Express-switch på det här kortet då, för att annars så finns det liksom inte möjlighet att koppla in dem. Lättarbetat chassi, gott om ramplatser. En grej med att köra så här många GPUer som vi gör i det här fallet är att servern drar ganska mycket ström. Så att den här har 4 stycken nätdelar. Istället för att bara använda 2 som man brukar göra så är det så att en inte skulle orka fall en går sönder. Så man bygger redundansen med 4+1 istället. Och då gör man det med väldigt kraftiga nätdelar, så vi kommer behöva modifiera racken lite grann så att de kör 3 faser så vi kan ha den här typen av maskiner i dem. För att kunna köra kundens applikation så kommer vi ansluta den här med 2 stycken 100 gigs nätverksportar så att det inte ska bli någon flaskhals i nätverk och liknande. Det är ett väldigt tacksamt chassi att jobba i, fläktar och liknande i hotswap. Fast det är mycket komponenter i så är det ändå väldigt gott om plats. Det är en väl genomtänkt design och vi ser fram emot att se den här produktion. Den här typen av GPUer har faktiskt bildskärmsutgångar också, så du kan köra den som den fläskigaste spelburken i kvarteret. Annars är det som en vanlig server. Fläktar är givetvis hotswap, men till skillnad från våra vanliga modeller så kräver den här dubbla rader. Där är lite värme som ska ledas bort. Den här typen av server kräver väldigt mycket effekt, så se till att köra den i ett datacenter som har värmeåtervinning, där spillvärmen faktiskt blir fjärrvärme som i vårt fall. Vi har ju ganska många GPU-servrar som står i våra hallar idag, men just den här modellen är lite av en personlig favorit faktiskt. Det ska bli jätteroligt att ta den i produktion till våran kund och det räknar med att kunna göra färdigt den här veckan. Står ni i egna funderingar om GPU eller AI-servrar så hör av er så sätter vi ihop någonting som passar era behov också. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Nu ska den här upp i ett rack.